Om du, Annika, är snäll och skriver på här. Så. Tack så hemskt mycket. Mm. Och ni har fått ett jättebra pris för det här huset. Ja. Då ska jag be få tacka. Tackar. Tack ska du. Vad ska vi göra med alla saker? Ja, du kan få dem. Jag vill inte ha det. Nej, bränn det då. Eller jag vet inte, Louise. Sälj det, ge bort det. Kom nu. Du, kom igen. Jag tycker det känns konstigt. Men, vad är det som känns konstigt? Vi glömmer ju inte av mamma bara för att vi säljer huset, eller hur? Vi kan ju inte behålla det bara för att vi blir lite sentimentala just nu. Kan man ju aldrig sälja saker om det vore så. Är allting okej, Annika? Ja, vadå? Nej, jag tycker det verkar lite hård. Hård? Nej, verkligen inte. Jag är alldeles mjuk. Kan jag låna telefonen? Ja. Är det där den enda som... Ja, tyvärr då. Hallå? Väckte jag dig? Nej, nej, nej. Jag var vaken. Du, ville bara säga att Frida och jag är hos Leo. Mm. Mm, vi kände att... Vi behövde vara lite för oss själva ett tag, så att vi stannade några dagar och sen så... Frida är ju ändå sommarlov, så att... Gud, vi får vara ute lite och vara bland annat, så tycker jag. Mm. Du kan alltid ringa på mobilen om det är någonting som du skulle vilja. Det jävla hora! Hora jävla! Hora! Hej. Ska vi leka? Va? Det är ju sommarlov för fan. Kom igen nu, gubbe! Kämpa! Titta, ja! Det är bara fantastiskt vad det är. Ja! Fritt och hål! Ja! Salom. Visst är starkast i familjen? Ja. Kanske jag lurer domare att hon är med Gardi. Ha? Kanske jag lurer domare att hon är med Gardi. Manush, اون کاناپه ای که بهت دادم جای خوابه. موقتیه. میفهمی؟ موقتیه. معنیش نیست که تو خونه راحت دادم. ده؟ تو که میدونی من سعیمو کردم. چه سعیمو کردم؟ میگم که خیال دارید زنگ بزن اینور اونور مشکل خودت خودت حل کن. دیدی که من زنگ زدم نشد. من این چیزا حالیم نمیشه. میگم مشکل خودت حل کن. من که قرار نیست مشکلات رو حل کنم که. برو، من چه میدونم در جا هست اونور کار اینور اونور دوست داری، رفیق داری، آشنا داری. مسئله من نیست که. دیدی که من زنگ زدم نشد. میگم من اینا رو حالیم نیست. کی خیال داری من اینجوری که تو رو میبینم تو اصلا کاری نمیکنی که. با بچه ها گرفتی کشتی میگیری و از این کارا میکنی. عوض این کارا برو دنبال خونه بگرد. Pojkar, kolla. Jag kommer snart. Jag ska gå ut på ett ärende. Alfonso just ut till Fran. Det kommer ett inspel till Alfonso. Första målchansen
för Spanien. Alfonso. Är det varmt ute eller? Ja, inte det skit va? Ingripande. Jörgen Pettersson har tagen. Utav Paco. Vilken rädda. Spain. Står där uppe i hörnet. Hon leder med 2-0. Ut mot vänster. Där är Fran. Här kommer Öran Zabal. Här kommer Spanien nu. Offensiv. På bredflån. Hur är klara då? Fan, jag gjorde mål. Rydde. Ja, hejsan. Jo, tack. Jo, det är väl bra. Det knallar. Ja. Jaha. Ja, jo, det är ju... Jo, absolut. Ska du säga 10? Ja, men utmärkt. Ja, då kommer jag. Välkommen. Tackar, tackar. Kom. Ett ögonblick. Senare. Hej, det var trevligt. Ja, det är många av de gamla gubbarna kvar. Vi flyttade hit för några veckor sedan så vi har inte kommit i ordning riktigt. Men det ska snart bli bättre. Det ser jättefint ut. Jag vet inte varför Zettergren gav dig sparken. Men han är borta nu och jag har tagit över. Mitt första mål med det här företaget är att få tillbaka styrkan. Och det gör man, enligt min mening, genom att... Ta vara på gammal kunskap och blanda upp det med nya förmågor. Förstår du? Jag skulle vilja att du började på direkten. Passar det dig? Du ska börja som säljare, men du ska också lära upp de nya. Precis som förr, fast nu. Jag har hört en hel del positivt om dig. Jag har hört en hel del som inte är så positivt. Men det skiter jag i. En sak vet jag dock. Och det är att det var du som rodde i land Tysklandskontraktet. Och det räcker för mig. Vad vill du ha? Jag vet inte. Som förr? Ja, jag har kollat på det. Du hade en väldigt bra lön när du slutade här. Du får börja på ingångslönen precis som de andra. Och så får vi se vad som händer. Okej, men jag kommer att behöva en bil. Särskilt som jag ska ut och sälja. Stick ut och fixa en leasingbil. Ta vilken du vill. Kostnaden drar vi på lönen. Välkommen. Tack. Tack så jävla mycket. Kör. Jag måste gå och baja. Ja, då får du gå där uppe. Jag tänkte bara kolla hur du var med dig. Jo, bra. Ja. Får jag komma in? Ja, visst. Vill du ha kaffe då? Nej tack, det är bra. Det är bra. Jaha, ja. Det är så här det ser ut i de här lägenheterna. Det är ju... Det är ju rätt trevligt. Jag tycker de ser mindre ut när man ser dem från utsidan. Har du haft en bra sommar eller?
Jo, tack. Vart med familjen. Norrut. Uppåt Gävle och paddlat på Dalälven och varit runt på lite familjegrejer och sådär. Finns ju rätt mycket där uppe faktiskt, om man inte vet om. Mm. Mycket kul för ungarna och så. Själv då? Nej, inget särskilt. Vart hemma mest och njutit av ledigheten. Kört go-kart hörde jag. Ja, det har varit en liten sväng där. Jag kom förbi för att höra vad det är som händer. Inget särskilt. Sånt får väl hända. Jag har haft det lite jobbigt ett tag. Det tog slut med hon... Ja, tjejen på bespisningen. Malin? Nej, det där var ingenting. Nej. Vad var det då? Hon behövde stöd. Hon behövde stöd och du tyckte att du var rätt person att ge henne det. Du är fullt upp med dig själv, Pontus. Jag måste veta om du orkar fortsätta, Pontus. Det är klart jag orkar fortsätta. Det är mitt jobb. Du förstår ju min sits, Pontus. Ja, men så farligt är det väl inte? Vilken ful jävla borste. Du var Åsa gjort för det här och kört upp det här lördagen. Johan? Lars Mandage. Det var länge sedan. Vad gör du här? Jag pratar lite med Pontus. Nej, jag mår så ful, sa du. Nej. Jag går upp med den där. Ja. Du kan väl ringa om du behöver snacka. Annars ses vi vid terminstarten. Men du kan väl tänka lite på det vi har pratat om. Visst. Jag har inga råd att ge, men jag ser när saker och ting inte är bra. Och börjar det skena iväg så kan det vara väldigt svårt att få stopp på det. Vi hörs. Mm. Hej då, Johan. Hej då. Hej med dig. Hej. Fan, vilken ångest. چیه؟ سیگار میکشی؟ من که از سال 44 دارم میکشم. خب نکش. هیچ کی تو این خونه سیگار نمیکشه. خونه چی؟ من که بیرون وایسادم. خب. خب که خب. باشه. کولا.
Vadå? Anneli Larsson, jag var så jävla kär. Oh, det var jag med, det var jag med. Och du, Malin Karlsson. Henne var faktiskt kåligt. Anneli var faktiskt snygg. Nej, Malin var fan, så kolla där. Hon var ju fan mycket sötare än Anneli. Hon var för fan så tjock. Hon var inte att ta. Hon var fan, hon var underbart. Benny Andersson. Ja, det är Per. God kväll. Hej. Hej, jag söker Per Lidström om han finns där. Ja, det är jag. Ja, god kväll Per. Ja, god kväll. Jag har inte tid här. Jag sitter lite upptagen. Ja, hur kommer det sig? Det snåla jävel. Ja. Betala skatt! Ja, Pontus. Ja, hej. Per Lidström här. Du som ringde mig alldeles nyss, eller? Ja. Ja, jag har ditt nummer på displayen. Jag vet inte vad du håller på med. Lägg av bara, hör det? Au! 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 Man vänjer sig nog. Så var det ju med den gamla soffan också, kommer du ihåg? Men du, det var så. Kändes också jättekonstig när den var ny. Vad köpte du mer? Kostar allt det här? Ja, jag vet inte. Inte så mycket. Du sa att vi inte hade råd när jag ville åka på festival. Nu går du och tröstshoppar. Som värsta psykgalningen. Verkligen inte, vadå tröstshoppar? Du har köpt en soffa. Och en sån där jävla DVD-spelare. Svär inte. Varför har du köpt allt det här? Var har du fått pengarna ifrån? Nej, men det vet du. Jag sålde ju stugan. Har du gjort det nu? Ja. Så vi kan inte åka dit igen? Nej. Varför? Ja, för det fanns en köpare. Varför har du sålt stugan? För att det fanns en köpare. Varför har du sålt det?
ställ. Jag vet inte. Den bara stod där. Ingen är ju där längre. Det kostar pengar även om ingen bor där. Vatten och el och skatt och allt vad det är. Man kan inte hålla fast i det gamla i all oändlighet. Hon kommer aldrig tillbaka. Ingen idé att tro något annat. Fina. Va? Fina. Vill du ha dem? Men det är så att man måste gå vidare någon gång, Vanessa. Man måste det. Hej, Lisa. Talas vi på telefon. Hej, välkommen. Hej. Jag har läst dina papper här. Det ser bra ut. Det ser bra ut. Här gör vi det lite annorlunda. Du har jättefin utbildning och så vidare. Så att resten får dina eventuella arbetskamrater avgöra. Så du ska få träffa Frans på ekonomin. Han kommer strax upp och hämtar dig. Så det är honom du ska fjäska för, inte mig. Okej. Okej. Lycka till. Tack. Vad är det? Jag fick jobbet. Då var det inte bra, eller? Jag vet inte om jag vill ha det. Varför inte? Det är så många krav. Krav? Ja, mycket jobb. Hårda tider. Man måste jobba intensivt för att avlasta alla andra avdelningarna. Och så måste man vara glad och snäll hela tiden. Mamma, det är bra.
Mamma, lyssna nu. Det är bra, tro mig. Pappa bor här. Du har fått jobb och tvn är lagad. Vem har lagat tvn? Pappa. Vad får vi till middag då? Ja, vad som helst. Kallis. Det är jag. Vad är det för någonting du brukade ha något under? Jag har köpt en ny bil. Jag får tillbaka jobbet på Sättegräns. Jag skulle vilja träffa Emil om han är här. Är han det? Jag skulle vilja igenom den här. Så saknar den. Jag tror inte Kerstin vill prata med dig. Förresten, jag tror inte någon här inne vill tala med dig. Du kan ju inte komma hit och tro att allt ska ordna sig. Kerstin har berättat hur du slog sönder köket. Hon var helt förkrossad när hon kom hit. Och allt annat skit du ställt till med år efter år. Nu tycker jag att du ska gå. Du, jag är ledsen för att jag förstörde köket. Jag är ledsen för allt. Jag är verkligen det. Jag ber om ursäkt. Men Kerstin, jag vill att vi pratar. Bara pratar. Och så vill jag träffa Emil. Du fick bo hos oss när du ville skilja dig. Jag kan rasera skallen. Okej.
با بچه ها میخواییم جشن بگیریم برای کار گرفتنم. اون برای بی خیر. Mamma, vi sitter där ute framför TV:n. Vad ska ni? Vi sitter där ute bara. Din kara chi mikonin? Din kara chi mikonin? Kara ro nemikardan o. Halo toliden roshon ziyad shode. Mm. Mesle hamishe khoshmaze ast. Osim kara chi bud migufti? کار مهمی نیست. توی شرکت حسابداریه. لباس وارد میکنن. هیچ وقت قدر کار خودتو نمیدونستی. مسخره است. شرطشون اینه که آدم باید همیشه خوشحال باشه. چه میدونم؟ اون زنی که پیشش رفتم و مصاحبه کردم میگفت که آدم باید اخلاقش خوش باشه، آدم نباید شرط و شروط بذاره از این چیزا. این کاری که بزن دقیقون به درد خودت میخوره. منظور چه؟ چی میخوای بگی؟ نظرم خوش. چرا بگو چه میخوای بگی؟ میدونم، کاملا میدونم منظورت چیه. من اخلاق خودم خوب میدونم. میدونم آدم هم که شرط و شروط میذارم. آدم مغروری هم خودم میدونم. میدونم که غرور زیادی هم زیاد همچین همیشه خوب نیست. میدونم که تو رو رنجوندم. ولی خب تو هم آدم بهتر از من نبودی. خودت میدونی چی کار کردی. حرف غلط. دهن که بیا آب میشه. چه سویدیه؟ خیلی خوشمزه است. چه سویدیه؟ لوبیا. لوبیا که سویدیوست، غیر سویدی نداره که. لوبیا لوبیاست. پس دست پخت توی. Ta den på sidan, Anissa. Satans. Killar, vad fan är det här? Va? Det är raka vägen fram, du är alldeles rätt. Jag har kört i en halvtimme nu. Va fan, vi är snart framme. Ja, exakt. Var glad. Var kommer du ifrån? Finland. Finland? Ja. Nej! Men här skulle vara... Jag vet inte vilka jag vet. Vi är snart framme. Jonnet har hos mig. Vad är det? Tandkrämstuberna, du vet när man sitter på mitt. På mitt. Var ska vi? Rakt fram här.
långt hår. Fast lite fulare. Du får haka och åka om. Simon Garfunkel, lugna låtar. Jag gillar Simon Garfunkel, jävligt bra. Annie, heter den det? Jag tror det. Han luktar vid världen. Inte... Vem? John Denver? Jo, men... Inte den här, inte White the Shale of Pale. Inte, du vet den här, någonting. Nej, du vet den här. Kul fest? Nej, det var det inte. Berätta något. Vadå? Berätta om ditt liv. Jag heter Goran Halilovic och kommer från en stad i Bosnien som heter Mostar. Jag kom hit under kriget med min lillebror Emir. Jag har bott här i några år. Jag har jobbat som städare och kört taxi. Jag krockade med bilen. Jag förlorade alla jobb. Min pappa dog för 3 veckor sedan. Jag kom ner till Bosnien. Folk misstänksamma mot oss. Vi var välkomna för att vi inte deltog i kriget. Jag trodde jag hade mitt liv här. Så jag kom hit för att fria till min tjej. Hon ville inte ha mig. Så nu vet jag inte vad jag ska göra. Förlåt om att lämna tillbaka den här bilen. Du då? Vad har du för historia? Du kan stanna här. Här. Vill du att jag ska stanna? Du kan gå. Hela landet med, som ni ser, huvudsak molnigt men upp. Det är alltid något tillvis om ni känner. Det är som att det är kul för kunden.
کارت چیه؟ رقصت چی بکنی؟ مال رقصت گرفته؟ رقصت چی گرفته؟ رقص نگرفته؟ وسط اتاق که جای چندون گذاشتن نیست. یک کمد خالی کردم، برو لباسات تو شابیز میکن. باشه، مرسی. قول میده همه چی درست بشه. ببینو تعریف کنیم. Allting ordnar sig till slut.